Hallå gamers, du är ute och välkommen till mig Smutsen och äntligen Smutsen Talks! Ja, jag är fullt på med att äh, prata med allting, ringa banken, prata, fixa lån, dona och gud vet vad, vad jag hinner med att göra. Men här är jag ju ändå, Smutsen Talks. Och denna gång tänkte jag titta på, äh, det är tre, tre saker, tre spel, tre uh, trailers ska vi titta på. Puff. Och det första var, vi, vänta jag ska bara, vänta jag ska vi se, vi slänger upp, sådär, ser ni? Ha! Det står här, Nio 2, Tokyo Game Child Trailer 2019. Uh, jag slår på den här och sen ska vi se till att vi höjer lite ljud så att det händer, liksom så man kan höra lite. Hur som helst, Nio 1 eller 9 kom ju och det är ett riktigt, riktigt bra spel faktiskt. Jag spelar ganska långt men inte färdigt på långa vägar. Och den här trailern har jag tittat på en gång och det verkar som att det är mer av det goda, mer av det bisarra. Och eh, det känns som att det är superbra. Om man gillar det Nio, och då kommer man se det definitivt ut som du kommer gilla det här spelet. Det, det vill säga, det, det ser ut att vara en ren och skär, rak uppföljare med intressanta bossar, med intressanta fiender, med intressanta eh, vapen. Och äh, st storyn... Det äh, ska bli intressant att se vad egentligen storyn är. Nu har jag inte tittat på någon textad variant så jag vet inte om det här är en stor reveal för trailern utan jag såg den här för någon dag sedan. Äh, och bara, det, här, det här vill jag bara visa upp och prata om liksom. ni, ni ser ju helt bisarra. Någon jävla spindelkrabb... Äh, jag vet inte vad jag ska kalla det Demonaktigt mob. Alltså jag gillar det, jag, jag gillar det spelet starkt, jag tycker att det ska bli väldigt fett. Att det kommer ändå, jag ser det hyfsat tätt på originalspelet, men det kanske det inte, inte gör, ska vi säga. Du, du har, det har säkert gått en massa år sedan däremellan, men där, Greatness awaits. Vi pausar där. Så vad är det där alltså om man säger en första riktiga gameplayet från 92? Och jag gillar det. Jag gillar Neo 1. Jag kommer definitivt köpa det här. Det stod det early 2020 vilket gör att det här om man ser till framtida planer potentiellt kan vara en... En, vad heter det, en potentiellt spel som får en release till Playstation 5 och det är också om man säger så. Nu kollar jag bara på nästa trailer som kommer, jag vet inte. De var inte så superintressant. Jag bara fastnade där ännu mer gameplay om någonting helt annat. Nej men just att spelet, eh... många spel som kommer nu under 2020 ish, om man säger så här att vi ser ju Fantasy 7, vi har Last of Us 2, 9, då, Ghost of Shishima, you name it. Det kommer rulla på en massa, massa, massa spel och alla dessa spel kommer potentiellt lätt kunna bli portad över och kunna vara med till Playstation 5 i början för att fylla upp det biblioteket eller Xbox maskin om man säger så vilket är att vissa av de här spelen kanske man ska avvakta med för att då definitivt få troligtvis bättre då upplösning 4K, 60 FPS, ni vet det som krävs av de nya maskinerna som kommer komma under nästa år men jag hoppar vidare till nästa, nästa lilla gulliga spel. Nu ska jag bara slänga upp screen. så helt fantastiskt. Jag gör BAM! Så ser ni här Project Resistance Gameplay Trailer, ja nu tog jag upp Playstation 4, men det, det är liksom mindre viktigt vilket format det är. Men man ser här att det här är ju 4 mot 1, game, alltså typ av spel skulle jag vilja säga. Det är fyra stycken som har olika karaktärer precis som i Left for Dead. Som ska på något sätt lösa problem, gåter och ta sig vidare och överleva. Medans det sitter då en Mr Master och skickar ut vågor av eh, zombies som styr, eh, ja som ni såg där, vapen som sitter till kamera och allt. Och när jag ser den här gameplayen så är det inte direkt att pulsen går upp på mig. Pulsen är stendöd! Ska jag vara helt ärlig. Den här gameplayen som vi ser här tycker jag verkar vara riktigt jävla uselt. Tyvärr alla Resident Evil-fans, jag är ett själv. Men den här gameplayen tycker jag verkar faktiskt... Det verkar vara långsamt, det verkar inte underhållande, det verkar vara... Ja, om, om ni... Overkill the walking dead all over om man säger så. Det som fick Starbreeze i princip att gå i konkurs. Jag får urusel vibbar av det här. Det så, känns, känns som att man skulle behöva mycket, mycket mer tempo här för att liksom, få det att fungera. Som liksom. en mastermind. Här, jag tycker att... Eh, det finns stor risk att det här kommer floppa rätt rejält för Capcom och det är faktiskt fullt förståeligt när jag tittar på den här Gameplay. Det är liksom, det, är liksom, det finns ingenting som egentligen som bara åh fiffigt, placera ut en liten fälla där, åh. Nej, tyvärr. Jag, jag, ser, jag ser en potentiell Skärm på att om man ska kunna spela co-op med sina polare att det är fyra som försöker överleva det mastermind, men eh, det är endast då då ska man lyckas det kan ju alla sitta och gamea det här på sitt eget håll ändå. Det här är, skulle i så fall varit ett bra softspel. Left for dead funkade som det att spela split screen fyra personer på vilket var ganska fett. Medan det här kommer ju liksom inte funka för en mastermind måste ju sitta på en egen skärm. Ja, nej, jag... Det är snart färdigt. Det ser Closed beta test! bla bla, om man skulle vilja det vi fimpar bort det där jag säger det tyvärr, alla recensenter fans det liksom verkar inte vara direkt någonting att ha jag tycker det är jättesynd att de släpper ett spel som eh... for the players. ja, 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 så, for the players inte egentligen erbjuder någonting det är väl lite så jag känner liksom att det erbjuder ingenting nytt, inget fräscht det verkar vara ett långsamt gameplay ett tråkigt gameplay Ja, ska jag sitta liksom, jag tänker själv, jag är mastermind, och Sen springer fyra personer, jag ser, övervakar dem på övervakningskameror, jag ser hur de springer runt, planerar, gör saker, jag ska planera sig ut fäller. jag ska ta kontroll över kameror och vapen. Men liksom det är som att jag, det skulle lika gärna kunna vara fyra datorer som springer omkring. Alltså, det, om jag inte känner personerna som gör så får inte jag ut någon glädje över att vara en, en mastermind om man säger som gör allt det här och likadant så är det när jag springer omkring och inte vet vem som är mastermind eller om jag springer med en jävla puggrupp eller något sånt då vet det liksom det kommer inte ge jag, nej tyvärr, jag, jag, blev, jag blev, inte jag, min puls blev precis som en freaking zombie kan jag säga men jag slår på här och så kommer ni att höra ett klickljud på en gång, jag vet inte om det gick fram. Det här är ju då Nintendos Ring Fit Adventure you Reveal Trailer. Uh, njuta här slipper vi höra det här jävla skitpratet, försäljningsknepet som det ändå är här i början. Två personer, ser ni hur exalterad, vänta! Oh, oh, vänta, vänta. Vi, måste hoppa, vi, måste vi måste hoppa tillbaka här. Vi måste hoppa tillbaka här. Ser ni hur exalterad? Jag har full förståelse för att man ska se upprymd och glad och det är när man ska göra en eh, trailer och reveal på någonting nytt Men se, ser, ni? Åh, ser ni hur han ser ut här? Var, var det, redan här, vad har vi kommit? Vi har kommit 17 sekunder in i trailern och jag bara NEJ! Så här, så här glad är ingen människa över ett... Över det här spelet, jag, jag har svårt att se han är, för, han är för lycklig för sitt eget bästa om man säger så. Jag vill trycka på play så ser jag. Så, it's a bit different, bla bla bla. Nej, man styr ju, de kommer förklara här att man stoppar joyconen i ett leg strap det vill säga ett, ett band runt benet. Och den andra joyconen stoppar man i form av en ring som kommer böja, dra sig, skaka upp här och ner och Ja, då kom, ni kommer se där, vi, vi kommer skippa lite här liksom såhär, ni ser jojkonen är där, jojkonen är liksom med bandet på runt benet. Så kan ni se liksom lite hur man gör, man bara, jaha, nu, nu ska vi börja spela liksom. Oj, oh, kolla! Alltså, jag är såhär, ser, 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 seriöst, seriöst världen, seriöst Nintendo. Tror ni att det här kommer bli the big number seller like Wii Fit? No, no, no. Wii Fit var ändå någonting intressant. I och med att då stod du ju liksom ändå på en balansbräda och skulle liksom försöka balansera. Det var en liksom kul gimmick. Det här har försökts förr av andra spel. Det här har ju liksom... Ja, de bara förklarar hur det går till. Ja, ni ser ju sju och 7. Om jag hoppar fram lite så ser man, här, här är då trailern till liksom själva spelet och man då får lära sig Liksom hur, ta sig fram som ett äventyr, känna experience points och allt sånt där. Och så ser ni här, oh. orka stå sådär, orka, orka säger jag bara. Jag kan förstå att det kanske är kul i fem minuter, men sen när du är svettig som en jävla blöt flodhäst som går upp på land eller det går upp till ytan för att hämta luft. Då förstår jag liksom att man, nej jag skippar det här liksom. Det är inte direkt jag bara, oh, jag har en timme nu innan jag måste dra någonstans, jag väljer att spela ringfitt. Nej just det, jag behöver duscha och göra mig ordning av det också. Helvete, nej ah, men det får fucking bli något annat spel istället för det här. Alltså, jag, jag kan liksom inte förstå, ja, vi, vi kan slå på lite ljud så kan ni ändå höra liksom de här puff ljudeffekterna, Åh, oh, ska vi stå här och rotera runt? Och kolla vilken puffigt jag, jag förstår ju liksom om man är inne i och ska träna liksom och vill ha något game. Jag skulle potentiellt kunna testa det här. Men, men jag tycker liksom att, nej, det här, nej, jag, jag tycker att hoppa lite. Vi ser. Nej, jag, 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 har så svår, jag har så svårt att acceptera det här spelet. Kolla, all level up. Lite mer attack power, lite mer typ stamina, lite mer range. Alltså det är sanslöst. Och sen ska man Stutsa som en liten... Oj oj, Nu, hon hade bråttom där. Nej. Alltså hur många, hur många kan... This game. Ja, jag slutar le och så jävla exalterar. Hur många kan stå så här och hålla balansen? Jag utmanar er nu! Ställer, vad heter det, typ Sun Salutation eller så. Man, man hälsar solen välkommen, yoga posen. Stå så där, perfekt. Med benet upp så där. Och håll balansen. Och så ska du dessutom luta dig. Du kommer ju fladdra som en jävla fladdermus. Kommer, du kommer ju stå så här. Det, liksom, det kommer ju inte gå. Hallå? Vad tror du att man är? en fucking yogamaster eller? Breathe out of your nose, slowly to the left. Jo tjena, slowly to the left. Det kommer... Liksom man är inte ett lutande torn till Pisa direkt och kommer luta till vänster utan det är snarare så att man kommer vara eh, tra World Trade Center. Det där förde sig rakt ner, det var ju dåligt. Någonting annat, som, som ett träd som faller i vinden, som bff, SÅ kommer det gå. Ja. Och sen återigen är, kommer den här superlexeterade herren och förklarar det här. Kolla. kolla. Jag förstår att Nintendo vill att man ska vara hälsosammare jag vill att de ska Att man ska, att man ska liksom röra på sig, använda kroppen som kontrollmetoder, att det ska vara nya upplevelser, nya Nytt engagemang. Jag, jag försöker att de faktiskt för, förstår och att de faktiskt försöker det Men... Äh, <laughs> jag, jag, jag tror jag är svårt liksom att äh, att det här verkligen är det som ska göra att vi som är lite större hydda eller får liksom oss att börja bränna kalorier. Hur många var det som köpte We Fit då typ gick ner 10 kilo? Typ ingen. Ung ungdomarna eller barnen som var feta är fortfarande feta om man säger så. Då var det var ju liksom inte direkt We Fit som gjorde att de gick ner var snarare att de slutar käka chips eller tiden. Prays in. Also, och så kolla. Alltså, hur, hur många har haft en sån här upplevelse? Vi har ett kompisgäng. Vi måste kolla, vi tar först där. Fick vi se hela familjen? Nej. Morsan sitter och rör sig där. Så, som här, hur många har, har haft en sån här upplevelse i sitt liv? Där pappan i familjen ser ut att kunna vara. Har barn med sina respektive med sig, sin, sin fru här, står och skriker och hejar när man spelar ett spel. Ja, jag är glad, ni som har haft den upplevelsen så kanske ni kan dela med er den, men jag tror ju att så här, så har jag aldrig haft vänner som hållit på och sig så sig Liksom Allt det här jag ser nu är så främmande för mig att jag inte kan relatera till det hur folk bete sig i soffan eller gamer eller något sånt där. Och jag har ju då ändå gamat hela mitt liv med både vänner och familj. Och ingen ser ut att vara så här super aldrig någonsin. Eller... Oh, nej. Jag vet att jag, det är väldigt lätt att basha någonting så här och snacka och vara kritisk. Men det här är... Det, är liksom, det här tar bort lite grejen av vad Nintendo Switch också marknadsfördes med en gång i tiden. Att det marknadsfördes ju med att man ska ta med den här, nu är det mobil men här maskinen, utrustningen on the go liksom. Att du kan spela vart du vill, hur du vill, när du vill, alla dessa feta spel som är vanligtvis bara är på traditionellt hårdvara om man säger på tvn liksom. men nu kan du göra det på tåget i bussen på muggen om man säger lugn och här har vi liksom, ska du liksom återigen bli låst till ett vardagsrum med en plastring. Åh nej. 18 oktober. Ja pausar sådär, jag tar bort Then, jag säger bara fuck this shit Nintendo, ring fit adventure. Nej, jag går inte på det. Nej, jag kommer inte köpa något. Nej, jag tror inte det kommer bli en säljsuccé. Nej, folk är inte så glada. Nej, familj brukar inte spela tillsammans på det där sättet. Och nej, vänner studsar inte upp och ner och gör rörelserna med dig om du gamer. Nej, alltså nej. Folk kan inte vara så där lyckliga över någonting som är så. Nej. Nej. Hur som helst nu, jag rundar av det här avsnittet. Jag säger tack för att ni tittar på mig, i Smutsen. Kul att ni kom in. Äh, droppa gärna en kommentar, droppa gärna en like, droppa gärna en eh, subscribe så syns vi framöver. Äh, det kommer bli mer eh, från Tokyo Game Show framöver här. Äh, jag försöker catching up liksom med eh, det som var för en vecka sedan. Jag vet, det är lite old news, men old news is some news anyway. Ja, nu, nu, nu skulle jag bara fimpa bort liveskärm. Så härligt! På återseende! Game on!